Det är så tråkigt när man känner själv att man bor i fel region eller landsting. Inte gå. Jo. Riktigt. Inget krångel, det kan du. Det är allt du kan. Åh, vad vill du att jag ska göra? Inte för mig. Och då kände vi att den måste vi ha. Men då var det, kostade den 38 500. Och så mycket pengar hade vi inte liggandes. Men då har jag en vän som fyllde den 17 maj som hjälpte oss med en insamling. Och den gick väldigt bra. Redan efter en dag så hade vi fått ihop 18 500. Och efter ungefär en vecka så hade vi nog fått ihop 26. Och då gick våran släkt in och la 20 000 extra. Och då kunde vi även skicka ner 11 200 till en pojke i Laholm som också behövde det. Den adressen betyder att han har mindre spända ben och han har mycket mindre smärta i sina fötter och ben. Även att han inte har så mycket kramp längre i benen.